32 29 eller matte 2 BC eller matte 2 C 32 15. Det finns två trianglar i den, så det är därför jag har ritat två trianglar här, rättvinkliga trianglar. Och de har gemensamt som är den här då vinkel, så de är likformiga. Ska vi se. Om vi tittar på den stora triangel, så har vi x där. Den här måste vara b minus x. Okay. Så om vi tittar på den stora triangeln då. Här är det b. Bra. Den här är A. Och den andra. Den här är B minus X. Och så den här är den andra triangeln. Och hypotenusan är A. Ja. Och de är likformiga. Så där, det betyder deras förhållande måste vara lika. Så har vi har X redan. Så har vi B minus X dividerat med A, alltså en av kateterna, är lika med hypotenusan till den lilla A, och sen hypotenusan av den stora. Multiplicerar vi med A, multiplicerar med A, där så att det blir 1 där, B minus X är lika med A upphöjt till 2, dividerat med B. Och sen tar vi plus x där, det är lättare. Och sen vi har minus, vi tar den till nästa steg. Så har vi a upphöjt till 2, dividerat med b, plus x. Och sen subtraherar vi a upphöjt till 2, dividerat med b. Och sen har vi b, subtraherar vi också. Med A upphöjt till 2, så tar jag med B. Så att den här blir 0. Så har vi X. Vi har gemensamt. Så om vi förlänger den här med B. Med B så blir det gemensamma nämnare. Så har vi B gånger B blir det. Kanske det inte så lätt för er. Det blev B upphöjt till B. Vi ska bara göra riktigt. Det här är B. Multiplicerar med B. Så har vi B upphöjt till 2. Multiplicerar med A upphöjt till 2. Då har vi redan bevisat. Eller vi har redan visat den där.